Men det här, de här känns inte alls roliga formatmässigt, för det bjuder in till något barn ska stoppa in ett huvud här, tycker jag. Ja, det har... Får Johan ta in huvudet? Ja, det får han ju. Det är även några andra som har testat det. Nej. Jo. Och sen är den här stuptrappen då, som avslutas lite fint med en betongvägg här framme. Trappan är väldigt brant. Det är en sån sak som jag kan vakna av och ha mardrömmar om på nätterna, att trappan är så brant och sluta med en betongvägg. Det är på riktigt sånt som jag kan få panik över när jag tänker på att ett barn skulle av någon anledning hamna där och gå där själv. Hej. Sitter i hammocken? Ja. Nej, men spontant säger jag så här, vi vill jättegärna hjälpa till, eller hur? Ja. Och jag tror att vi börjar nu, gör vi inte det nu? Ja, det är lika bra. Vi kör igång. Hur låter det, tycker du? Nu kör vi. Ja. Det är klart. Ja. Ja, nu kör vi då. Ja. Nu kör vi. Kör vi. Ottilia, de kommer och fixar och hjälper till. Har du hört? Vi ska få hjälp. Vi ska få hjälp.